Välkomna till andakt i Hammarlövs församling. Den fjärde söndagen i advent. Rubriken är Herrens mod. Vi sjunger psalm 480. Vad hälsar Herrens mod? Hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft
någon man. Samma fråga ekar inom oss när vi står inför det omöjliga. Tvivlet är på sin plats. Men Maria har ändå tillit till det omöjliga, för inom henne känner hon att det är sant. Gud ger oss människor möjlighet att föra fram helighet när vi minst anar. Inte trots det vi är, utan just på grund av dem vi är. Med brister och svaghet, med tvivel. Hur ska detta ske? Ett är dock säkert. Den som ger liv är Anden, Hjälparen, vår trygga barnmuskel. Låt oss be. Livets Gud, tillsammans med Maria väntar vi på barnet som ska födas. Vi prisar dig som låter stora ting ske. Hjälp oss att som Maria vila i tillit, tro på dina löften och övervinna all rädsla. I Jesu namn.